det blir fint. Så, här står jag med någonting så riktigt som en tysk beridare som har en äkta tysk godkänt hingst med sig. Berätta, vem har vi framför oss? Ja, jag heter Therese Insagen och jag hade med mig min hingst Ante Veltino. Och han såg ju helt spektakulär ut idag. Berätta om din känsla i hingsten. Ja, men känslan var väldigt bra faktiskt. Jag tycker att vi tog oss igenom programmet bra. Sen var det kanske inte helt perfekt här och var, men vi har ju inte startat sedan EM, så att jag är ändå på det stora hela taget nöjd med att vi var ändå ganska felfria, och det känns ändå kul att det finns ändå mycket potential. När Therese säger ganska felfria så är hon alltså över 77%. Så är det så att du blir aldrig riktigt, riktigt nöjd? Ja, men jag har lite svårt med det. Jag är ofta väldigt självkritisk, men jag känner ändå idag att jag får släppa det som var kanske lite negativt, och det positiva ska absolut överväga idag. Jag tyckte att Ante kämpade jättebra för mig, och det är inte alltid helt lätt om man har haft några månaders tävlingsuppehåll och så komma inomhus i den här härliga atmosfären. Då vet man inte riktigt alltid vart man har sina hästar. Så att jag får en stor eloge till Ante som skötte det hela väldigt bra. Kommer svensk publik att få se dig mer i världscup och sånt i vinter sådär, eller hur ligger tävlingsplanen nu? Alltså tävlingsplanen är så, alltså det är fantastiskt kul att komma till Sverige, så jag skulle ju gärna göra det oftare. Men jag tror att vi kommer inte riktigt satsa sådär jättemycket på inomhussäsongen, utan vi kommer efter Friends så kommer vi tagga ner lite och sen så fila på de detaljerna som måste skärpas till ännu mer. Och sen så, som det ser ut nu, så kommer vi satsa betydligt mer på utomhussäsongen. Då med Tokyo som sikte. För er som inte vet precis var Therese kommer från, så arbetar hon på ett fantastiskt ställe som heter Gestalt Lodbergen i Tyskland. Och där har du många fler fina hingstar, eller hur? Bland annat den som är på väg upp i klasserna. Ja, jag har stor förmån att få jobba, som du sa, på ett väldigt fint stuteri. Och jag har en helt del fina unghästar. Vi köper ju alla hästar som unghästar, så det tar ett tag att utbilda dem. Men den som ska komma härnäst är For Romans. Han är 10 år nu och har varit väldigt upptagen i aveln, men nu är också tanken att vi ska ta steget in i Grand Prix-sporten, och vi har redan börjat nosa på det. Och vi har lite att jobba på än så länge såklart, men jag vet att det är en häst som har väldigt goda förutsättningar. Så att det känns som att Dante kan få lite avlastning också även i framtiden. Men kan han bli lika bra som Dante? Det vet jag inte. Alltså Dante är magisk. Alltså, ja. Det blir inte lätt. Men vem vet? Jag ska göra mitt bästa, så får vi se. För något år sedan så slutade ju profilen Urs Schweitzer som har jobbat på Lovain, och du har i princip en ny chef. Har det gått bra? Allting som vanligt? Nya hästar kommer in, eller hur känns det? Ja, men det känns jättebra. Vi har ett fantastiskt bra team och jobbar väldigt bra ihop, så att jag skulle inte kunna vara mer nöjd. Jag tycker det låter som att vi inte får se dig mer i Sverige framöver, eller hur? Jag tror faktiskt att det skulle kunna bli svårt, men jag vet inte. Vi ska lägga tävlingsplanen och vi hoppas, det är jätteskoj, men vi måste försöka ta nu det bästa beslutet inför Tokyo, för det är det som är det stora målet. Du har ju en liten häst i Sverige också genom Svart. Ja. Hur går det med ditt Svart föl, som ju inte så mycket föl längre? Nej, det är då Svart Portofino MVG. Han kommer komma till mig i början av nästa år. Han är ju 3 nästa år. Så det känns jättespännande. Så att han bor fortfarande utanför Eskilstuna och har haft en väldigt bra uppväxt där. Så att det ska bli otroligt spännande när han kommer. Portofino får lite att konkurrera med, eller hur? Det står några andra fina 3-åringar i stallet då, eller hur? Ja visst, vi har faktiskt en hel del riktigt fina hästar, så att men det ska bli väldigt spännande med Portofino. Jag hoppas verkligen, målet är ju att på något vis att svensk dressyr ska ha lite cred för det här då. Så att jag hoppas verkligen att jag ska kunna uppnå fina resultat och så, men han är ju bara bebis än så länge. Och det blir väl kanske då Friends 2028 med honom eller något i den stilen? Ja, men om allt går superbra så vore det ju fantastiskt. Det vore ju, då skulle ju allt verkligen... Då är målet något. Ja. Stort tack Therese och lycka till inför final och resten av säsongen och inför det stora målet Tokyo 2020. Tack snälla Kim.